Ja du, Frida. Välkommen Anne-Frid, direkt från Frankrike. Välkommen till P4 Extra. Tack så mycket. Hej Lotta. Hej. Frida. Den här veckan så har vi haft minst en Frida om dagen och det kan ju behövas ibland. Det är jag jättelycklig över, verkligen, att ni har ägnat en hel vecka åt mig. Hur ofta lyssnar du på din egna musik? Väldigt sporadiskt skulle jag vilja tillstå. Kanske en anledning om jag blir nostalgisk eller om det finns en annan motivation för att lyssna på det. Men min produktion sträcker sig över ganska många år. Jag faktiskt lyssnade häromsistens på vad jag gjorde på slutet av 60-talet. Och hade många roliga stunder måste jag säga. För att lyckligtvis så har ju mycket utvecklats sedan dess. Och även min sångliga teknik kanske gjorde sig bättre under senare år. Men i alla fall, det är en rolig tripp jag har gjort och jag är väldigt lycklig över att jag har fått arbeta med det som jag verkligen tycker om hemskt mycket, och det är musik. Du, man kan ju säga så här att Melodifestivalen har ju betytt en hel del för dig. Ja, det har du naturligtvis gjort. När du säger Melodifestivalen så tänker jag ju automatiskt tillbaka på första gången jag var med där. Jag vet inte vad jag tänker på. Jag tänker på den här, minns du? Kärlek jag har, älskar det att vara till. Allt kan bli så bra om jag får just den jag vill. Och i en jublande melodi kan jag möta mitt svärmeri. Det är skönt, så jätteskönt. Så ljust kan livet te sig för oss här. För andra människor är det en chimär. Men en dag ska alla kunna sjunga samma sång och gunga med på livets våg som framåt bär. Härlig är vår jord, härligt är att vara till. Ja, var det den du tänkte på, Anne-Frid? Det var det jag tänkte på. Och jag tänkte också, jag förstår ibland varför musik blir en konsumtionsvara faktiskt. Men det var ett spännande moment och naturligtvis otroligt nervöst. Och det var Ivan Redliden, om jag inte minns fel, som hade skrivit den här låten och var kapellmästare som det hette på den tiden. Hur var det att vara med där 69? Det var kul, spännande, nervöst, allting. Jag jobbade, kommer jag ihåg, med Charlie Norman under den här tiden. Och hans hustru Dagny och jag hade då skapat en scenkostym som jag faktiskt gillade jättemycket. Och jag träffade olika artister som jag väl inte hade träffat tidigare. Alltså som jag tror Sten och Stanley. Och Lasse Berghagen var med samma år. Och undrar om inte Tommy Körberg också var med. Kommer du ihåg på vilken plats du kom? Jag tror jag kom på fjärde plats. Det stämmer alldeles ut, men det är inte dåligt. Vilket minne jag har. Ja, eller hur? Och sen vann du såklart allt tillsammans med ABBA då. Men vi går tillbaka och stannar lite vid det där vid 60-talet och början. Var det 13 du var när du fick börja sjunga i ett band, ett jazzband? Alltså jag var 13 när jag började sjunga. Jag fick egentligen inte. Reglerna var ju så den tiden att man skulle åtminstone vara 14. Jag vet inte om det var sann eller inte, men det var det jag blev berättad. Så 13 var min ålder, ja. Det var tidigt, men det var kul. Ljög du då när du skulle sjunga där? Nej, det var ingen som frågade egentligen. Men hade någon frågat så vet jag inte. På den tiden var jag alltid mycket mer, det var lösare än vad det är nu kan man väl säga. Jag tror att jag såg bra mycket äldre ut än mina 13. Om en stund där så ska vi tala om livet 40 plus i programmet. Alltså, du fyller ju år i november. Vad tycker du om livet 40 plus? Vad kan du ge för råd till oss som kämpar med 40-årskrisen just nu? Det är en rätt rolig fråga när jag faktiskt måste kämpa med min egen 60-årskris. Men okej, jag ska försöka. Jag tycker att 40 var en absolut på många sätt underbar tid. Men det berodde ju mer på min plats i livet och min älskade man Russo på den tiden. Och sen har ju livet fört mig i andra riktningar så att säga. Men jag anser att oavsett kriser och vilken tid man befinner sig i sitt åldrande så får man nog ändå försöka vara lycklig över varje dag och göra det bästa av den. Och kanske gå lite mer djupare in i vad livet innebär istället för att kanske ägna sig åt det superficiella och ytliga som faktiskt vårt samhälle koncentrerar sig mer och mer på, tycker jag. Så var den du är och var glad för den du är. Det finns alltid en anledning till att du är här och det ska man ta vara på, tycker jag. Vi hörde en annan 60-talare med dig förut här för en stund sedan. Räkna de lyckliga stunderna blott. Ja,
Ja, det tycker jag inte. För att de lyckliga stunderna är kanske plus som balanserar upp även de olyckliga stunderna i livet. Jag tycker man får räkna båda och det är ju det som ger balans åt livet. Det som erfarenheterna kommer ifrån, oftast från det som kanske inte är så kul. Men som man sen får ta med sig i det lyckliga bagaget också. Hur har du gjort för att sörja och hitta den här lyckan i livet och balansen? Vad har du för hemligt knep? Jag har ingen hemlig knep egentligen. Knepet är väl att man måste ta sig igenom livet oavsett vad som händer i livet och som händer en själv. I mitt fall har det varit framförallt kanske att jag är en stark kvinna. Även om man med ett perspektiv kan se att det faktiskt var väldigt jobbigt. Men jag har haft starkt stöd i min familj och mina vänner och det är det som behövs i krissituationer i livet. Det är faktiskt det enda som räknas tycker jag. Då, speciellt nu när man har blivit äldre så tycker jag att familjen är otroligt viktig och att man stödjer varandra i närhet och gemenskap. Så får man göra resan tillsammans. Jag menar, det är inte bara jag som har sörjt över saker och ting som har hänt i vårt liv. Det har ju även min familj gjort. Och alla mina olika barn, mina egna och mina styrbarn och så vidare. Men tillsammans klarar man det. Du säger här nu att du har haft en sorg, så då syftar du givetvis på din makes död och även din dotters, antar jag. Ja, det är klart. Och det är ju kanske inte bara de närmaste familjemedlemmar, utan det är... Jag har ju förlorat vänner också, men vi gör ju alla det och man får bearbeta sorgen så gott man kan. Så är ju livet, man vinner och man förlorar. Mm. I veckan så har vi också hört då från 70-talet Anima Mia, så heter den i original, men den blev Ett liv i solen tillsammans med dig då från platta med covers där på Frida ensam. Och sen så tog det ett tag då, men 82 har vi också lyssnat på låt ifrån samarbete med Phil Collins där, Something Going On. Jag har den där LP:n hemma, visst är det tecknat omslag va? Ja just det, det var en fransk artist som var en god vän som bestämde sig för att göra ett porträtt av mig. Det är ganska kul tycker jag egentligen, jag vet inte om det är så tjusigt, men det var roligt i alla fall. Ja, det var väldigt rött hår i alla fall. Ja, det var väldigt rött hår, precis. Och lite rosa runt, va? Är det inte så? Ja, jag tror att jag hade någon rödrosa period där någon gång. Bland alla perioder jag haft när det gäller mitt hår. Vilken period är du inne i nu? Alltså, jag är inne i en, låt oss säga, äldre mogen kvinna-period som förmodligen inte kommer att skifta så mycket genom året. Kör du med grått? Nej, det gör jag ju inte. Jag tycker inte det är så passande på mig. Jag vet inte. Det hänger fortfarande kvar det där att man alltid skulle vara så tjusig och på något sätt vara en role model. Nej, kanske väntar 10 år till. Så får vi se. Så är det mörkt eller är det rött fortfarande? Nej, det är lite tandrea blandat med lite ljusa slingor. Så. Ja, det låter snyggt. Ja, det är rätt snyggt faktiskt. Är det kort eller långt? Det är halvlångt. Ja, som jag då. Du, senaste begav sig på skiva var väl 1996? Det var 1996, ja precis. Med Anders Glenmark här. Det betyder att du var ett tag sedan. Skulle du vilja spela in en skiva till? Alltså lusten finns ju alltid, lusten att sjunga finns ju alltid. Men det var någonting som Agneta och jag pratade om vid tillfället när vi såg senast. Att man måste ju också ha motivationen. Och jag tror att den motivationen kan ha försvunnit. Jag är inte riktigt säker. Man ska ju aldrig säga aldrig. Men jag skulle inte vilja göra något soloprojekt. Jag kan se mig själv jobba tillsammans med andra musiker och sångare. Om det skulle vara så att jag tycker att projektet är kul att göra. I och med att du pratade med Agneta där, skulle det kunna vara en tänkbar partner då? Sjunga tillsammans med ett projekt? Ja, det skulle ju alltså vara toppen, men det tror jag inte kommer att hända. Agneta och jag pratade också om det här med att man blir äldre och man får sina barn. Och det är mycket annat som upptar ens liv, så att säga. Och jag tror att, jag vet inte. Det är klart att det hade varit en enorm kul grej, ja, men jag tror att det skapar så mycket påfrestningar just för att det skulle vara Agneta och jag då. Alla förväntningar och allting man måste ställa upp. Och jag tror varken Agneta och jag är riktigt redo för det. Vi har liksom gått igenom alla de där sakerna under många år av våra liv. Och nu är det annat som har prioritet. Ja, det är ju fortfarande så att din och Agnetas närvaro skapar väldigt stor uppmärksamhet. Oavsett om det handlar om utdelning av Rockbjörn i Sverige då, eller om det är Mamma Mia-premiär. Den spänningen kan man fortsätta att hålla faktiskt tycker jag. För att... Det är inte så viktigt att visa sig längre, om du förstår vad jag menar. Jag tycker att det är väldigt kul att ta del av celebration av ABBA och vad vi har gjort
Och att det då yttrar sig de här olika sakerna som filmen och musicalen. Och det skapar ju en enorm glädje runt omkring hela alltihopa, tror jag, att vi finns med just vid de här tillfällena. Men för övrigt så får man väl bara njuta i sitt eget liv av vad vi gjorde en gång. Nästa år är det kungabröllop. Ja, just det. Ja. Och Victoria ska ju bli drottning så småningom, och jag funderade på det. Och Carl Gustav kanske kan bli O Daniel om man ändrar melodi. Ja, nej, absolut inte. Om du frågar Kerstin Deller kanske, jag kommer inte att göra den. Inte det? Nej, inte det, nej. Mm. Tack så mycket för att du tog dig tid, Anne-Frid Lyngstad. Ja, tack Lotta, det var väldigt trevligt att prata med dig. Och tack alla lyssnare för att ni har lyssnat och plågat er igenom alla de här decennierna utav lite rörlig musik. Det har ju hänt mycket under de här åren, som sagt. Ja. Men i alla fall är jag väldigt tacksam för att jag har fått vara en gäst hos i era hem under den här veckan. Tusen tack Lotta, tusen tack alla lyssnare och alla som har jobbat med. Hej så länge, sköt om dig. Du, ja? Om du själv får välja ur hela den digra produktionen då, alla årtionden, vilken låt väljer du då? Ja, jag kan faktiskt inte säga det. Men låt oss säga Fernando på min Frida ensam, det var ju ett genombrott på många sätt för mig själv som solartist och även som medlem i ABBA. Mm. Och det mera blev en världshit. Det var ju rätt kul att vara. Då kör vi den på svenska då, med dig. Ja, vad snällt. Ja. Okej. Okay. Hej så länge. Tusen tack, hej då. Hej. Sörjer du Fernando? Varför klingar din gitarr i moll? Vad är det som står på? Är det kärleken Fernando? Har hon lämnat dig din stora, stora kärlek? Är det så? Den som älskat och förlorat vet att som kan.